Idag blir det ornitologi. Ja, ja, du har lite mycket sån fågelskådare. Mer än vanligt också. Ja, det kanske jag har. Jag tänker på den här skjortan som för övrigt är jättesmutsig. Ja. Så jag har liksom vikt över den värsta fläcken här. Hur kommer det sig att du liksom valde eller det hände på vägen hit, antar jag? Nej, det var mörkt. Jag klädde på mig. Bara. Ja, okay. Ja, en liten kostymmiss. Men vet du vad en kanariefågel i en kolgruva är för någonting? Det var ganska snyggt, eller? Eller hur låter de? Det svarar inte på frågan om du vet vad en kanariefågel är. Ja, absolut, det vet jag. Du vet det? Men vet du mer exakt vad det är? Nej, alltså För det är ju då ett, vad ska man säga, idiomatiskt uttryck som ska liksom, som vanligtvis används för att indikera att nu är det en finanskrasch i vardande. Och det här som har hänt nu är kanariefågeln i kolgruvan. Ja, just det. Vad är liksom kanariefågeln i kolgruvan? Men jag vet ju vad det är typ, men jag känner att jag inte är tillräckligt på fötterna för att berätta om det i en podcast. Bra att jag har förberett mig för att reda ut detta idiomatiska uttryck. Ja. Det är ju så då att det här är någonting som användes faktiskt ända fram till slutet på 80-talet. Kanariefåglar i kolgruvor. Eller gruvor överlag, antar jag. Och hur användes de mer? I en bur så bär man ner dem ner i gruvan. I schaktet? Kanske när man rekar ett schakt eller något sånt här. Kanske sprängt lite. Och så vill man veta, finns det mycket kolmonoxid där nere? Osynlig gas som man bara andas in tills man stuper. Och då använder man sig av den lilla kanariefågelns betydligt svagare ämnesomsättning än den mänskliga. Så att fågeln då svimmar eller dör, antar jag. Gasen går fortare trillar in. Pinn. Ja, innan människan gör det. Och då har man tid att ropa, vi måste dra, helt enkelt. Och det här använder man alltså till slutet på 80-talet. Det är lite sjukt. Ja, det är lite sjukt faktiskt. Lite otäckigt. Man inte kommer något bättre förrän så sent, kan man känna. Men så är det i alla fall. Och lite djurplågigt, men det är också. Men ska vi... Bra gasdetektor tydligen. Det är jättebra. Jag är jätteglad för den här ornitologiska starten på podden. Men ska vi komma in på varför vi pratar om kanariefåglar? Ja, den här gången pratar vi om kanariefåglar på grund av private credit funds. Privatkreditfonder. Och nu blir det finanskris. Ja, precis. Jag kanske inte ska säga det med sån glädje. Det är väldigt mörkt. Ja, fast det är bra för oss. Content. Innehållsmässigt bra för oss. Men med den här typen av slutsatser då som dras. Vi tar en jingle och så reder vi ut där. Vi gör det. Okej, ornitologen. Vad är det som sker? För det har inte skett någon bankkrasch eller någonting. Det har inte varit någon dramatik egentligen. Bortsett från Trumps lilla tullnederlag. Lilla tullnederlag, ja. Det var ett litet tullnederlag där. Det var ju omtumlande såklart, det här tullnederlaget, men det var ändå superväntat. Omtumlande, ja. Det var det ju. Och den direkt efterföljande händelseutvecklingen var ju också exakt så som aviserats på förhand. Ingen visste ju när det här skulle komma. Sen kom det. Och då, vad ska man säga, föll allt ut som det var aviserat på förhand. Alltså nya tullar enligt något nytt sorts ramverk. Bara. Sådär. Känner du att vi behöver prata mer om det här innan vi börjar med något annat? Nej. Ja, men vi kan väl i alla fall säga att det finns ju flera små intressanta delar i det här, även om det var ett väldigt väntat utfall. Och en sak var ju då till exempel att marknadsreaktionerna var små. Kanske dels har det att göra med att det var ett väntat besked, men också så kan det ha att göra med att domstolens beslut här inte hade så stor betydelse i det hela. Men just nu i alla fall så är det ju mycket oreda att navigera för de här handelsdelegationerna som ska diskutera fram och tillbaka. De gamla tullarna, som du sa, de har ersatts av en tillfällig one size fits all lösning typ. Och det ser ut att vara faktiskt toppen för vissa nationer. Som hade liksom, man har ju då, de som hade högre tullar på sig. De som hade högre innan toppen för. Där har vi Brasilien, Kina, Indien till exempel. Och sen så de som hade lägre tullar, till exempel
till exempel vi, Sverige. lite tråkigare för. Också Storbritannien som precis har kritat på ett nytt handelsavtal också. Lite tråkigt för dem. Tråkigt för dem. Men det blir också intressant att reda ut den här oredan om eventuella återbetalningar. Ja, alltså just om det. de här tullarna har varit olagliga nu under en lång period. Man har ändå fortfarande liksom rakat in pengar här. Ja. Ska de betalas tillbaks till importörerna och hur ska det ske? Och så vidare. Den frågan har man ju puttat vidare till en annan instans. Som Jag har lite puttat ner till en tidigare instans. Ja, just det. Man var inte nöjd med hur de hade handlagt den. Säger man så? Ja, det säger man. Ja, och det handlar då om 170-180 någonstans miljarder dollar då, som kanske ska återbetalas till importörer. Och den allmänna synen på hur det skulle funka är väl att det skulle det knappt göra. Att det skulle bli administrativt kaos. Det finns ju liksom det finns inga ramverk för hur man skulle göra det, för det här är ju inget som man gör vanligtvis. Nej, Eller det finns liksom, det blir mer av ett politiskt och kanske juridiskt kaos än ett ekonomiskt kaos. Det kan man också säga, ja, absolut. Ja, för det är ju inte fråga om en liksom existentiellt stor summa för USAs vidkommande. Ett land 170-180 miljarder. Nej, precis. Ett land med liksom nästan 40 000 miljarder dollar i statsskuld och en statsbudget på 7 000 miljarder dollar. Det svider lite ändå. Men det är inte skitbra, men ja. Man går inte omkull på den. Det kommer man nog inte göra. Men du sa att liksom det var väntade besked efter det här. Vad är väntat? Vad är det som har fallit ut nu då? Nej, men det som har fallit ut var väl just den här grejen att man trodde att det här skulle ogiltigförklaras eller att högsta domstolen skulle gå emot och säga att det här var olagligt anpassade tullar. Och det gjorde man med 6-3 bland domarna. Ja, det hade jag inte koll på. Nej. Men det gjorde man. Ja, bara för att glänsa lite. Ja, vackert. Men det som också var väntat var att det skulle komma en reprimand. För nästan ögonblickligen så svarade ju då Trump med att höja tullarna. Först till 10% och sen så ganska kort efter, nästan som en rättelse, så sa han så här, 15 förresten. Ja. Och sen så har det där debatterats lite. Men just det här svaret att så här, man försöker bara snabbt hitta ett annat underlag. Nu blev det ett annat juridiskt underlag, sektion 122 kallar man det här från. Det är en gammal lag från när man hade fast växelkurs och man skulle försöka balansera handelsbalanser och då kunde man applicera tullar då. Så att det är ett konstigt applikationsområde, kanske olagligt igen. Det här är från 1974 då. Samma era som man hade faktiska liksom fåglar ner i gruvor, visst du? Ja, jag har hört talas om det. Men så att, och det har indikerats länge att det kommer bli, de kommer förklaras olagliga och det kommer komma ett svar i ungefär den här storleken. Ja, och hittar vi några risker där då som kan spridas in i finanssystemet då när det sågas rättsinstanser allra högst upp, alltså högsta domstolen? Kan man argumentera för att det är liksom en president som inte tolererar avgöranden i högsta domstolen, att det blir påverkande för jag fattar precis vad du menar. Världen. Vi är ju inne på det här, det känns som att vi ofta landar i det när vi pratar om USA och Donald Trump, att det är ett förtroendet som är skadat. Alltså man har regler, det är man ju ofta inne på nu. Och ramverk. Och jag tycker att det är svårt i det här fallet att bedöma risken, för det är en så stor sak. Faktiskt. Ja. Men en fördjupad konflikt ändå. Men det är liksom i linje med vad det har varit tidigare. Vårt premiäravsnitt så pratade vi om peak Trump. Att det går kanske mot någon sorts utmattning. och det är vi ju vana vid det här nu. Att det ska utmanas och stressas och göras om system. Och det här är ju i linje med det. Men det här är ett litet lackmustest på också om det är så att det är peak Trump. Alltså om man har någon makt att få igenom det här och hitta en balans igen. Och eftersom att de här handelsavtalen, de lär ju leda till nya förhandlingar. Då kan man ju se vad är det han kommer liksom kunna åstadkomma där. Så då får vi ett test. Ja. Men istället för att sitta och resonera om det här igen, eftersom att vi typ gjorde det i premiäravsnittet, så kan vi väl ta den här kanariefågeln i kragen istället.
säger man. Och nu ska han få, Ja. eller hon. Det rör sig alltså om sådana här private credit funds. Ja, precis. Vad är det för något? Ja, det är då fondbolag som inte säljer vidare andelar i fonder som investerar i aktiemarknaden eller i räntemarknaden kanske. Utan som istället då kanaliserar vidare privat kapital till lån som delas ut till företag. Med svag kreditvärdering dessutom. Och så får man man delar ut lån med hög ränta till dem då. Så bolag lånar pengar av privata... Från andra hållet. Just det, och de får då den här antagligen höga räntan som bolagen betalar i avkastning. Och så tar fondförvaltaren, eller fondbolaget och så vidare, tar ut en avgift däremellan. Ja, precis. Och så bolagen som lånar av private credit funds då, de är medelstora ofta och ägs ofta av private equity-bolag. Varför är det... Kapitalbolag på svenska. Just det. Vi kommer blanda lite svenska och engelska, det gör vi alltid. Ja, men nu reder vi ut det här begreppet då. Private equity-bolag är riskkapitalbolag. Just det. Varför är det intressant att de är riskkapitalbolag? Ja, intressant. Saken är den då att det rör sig ofta om riskkapitalbolagsägda företag som är i behov av lån. Och då är man ofta en bit in på resan, kan man säga. En bit in på resan till att bli ett riktigt stort bolag. Ja, precis. Man behöver helt enkelt det här kapitalet för att växa då. Just det, och då går man till de här fonderna. Ja, sent på resan så går man. Varför går man inte till banken? Nu är jag lite biased i den frågan kanske. Sitter här och jobbar på bank och så vidare. Ja, men om vi sätter det här i en USA-kontext då. För det är ju där det här händer nu som vi ska prata om idag. Först och främst. Då gjorde man ju det förr i tiden. Men sen så har det blivit svårare efter finanskrisen då. Regleringar, ja precis. Banker stramades ju åt då eftersom att banker var en sån central del i den globala finanskrisen 2008-2009 när den startade. Och det har ju då lett till att mindre och medelstora företag har fått svårare att låna. Och sådana bolag då som dessutom redan har en ganska hög skuldsättning, när de har fått det svårare att gå till banken och låna, då har det ju uppstått ett glapp i marknaden här då, som har fyllts av private credit funds eller privatkreditfonder. Just det. Så man stramar åt hela marknaden, reglerar efter en finanskris för att man såg vad som kunde hända med subprime-lån och så vidare. Precis det. Den historien. Och det var ju att det var lite för fritt. Man kunde skapa precis vilka produkter som helst. Och då blir regleringarna så tunga och det blir långa due diligence-processer av bankerna som ska låna ut pengar och så vidare. Kreditupplysningar. Och då blir det kanske inte lönsamt att plocka de här lite för små bolagen. Man kan säga så här, myndigheterna sa att ni ska inte hålla på med det här. Nej, Och så började någon annan säga, men då kanske vi kan hålla på med det här. Och det var private credit funds. Just det. Och så har ju det här växt då och de har nischat sig mot att kunna ge sådana här bolag finansieringsservice. Och de är dessutom för små för obligationsmarknaden, ska man väga in också. För det finns ju en obligationsmarknad för bolag samtidigt. Hade man också kunnat ha lite pengar. Precis. Så att de i regel då, de är små och de är redan ofta högt belånade från annat håll. Och det är de, små och högbelånade. Ja, precis. Och det är glappet i marknaden efter finanskrisen då. Just det. Och det har ju haft en skyhög tillväxt sedan dess. Den här låneutgivningen där man packar om privata medel till och delar ut till företag. Men det är ändå en ganska diskret succé, eller? Ja. Jag tänker att det här vi var ju ändå tvungna att berätta här, kände vi, vad det var för någonting. Ja. Och jag har varit det här är ju på och känner mig ganska tagen på sängen av den här krisen. Det här är ju typiskt sett ditt område, att sitta och ha koll på kanariefåglar långt ner i amerikanska gruvschakt. Absolut. Men nu har den nått till mig. Men det har varit en diskret succé fram till nu, känner jag. Ja, det har det varit. Alla vet liksom att det är en stor succé. Eller alla vet, men alla finansnära vet att det där med riskkapitalbolag och private credit funds är någonting som verkligen har blivit någonting sedan finanskrisen. Men jag vet inte, det är snart 20 år sedan, men det är så pass nytt att det är liksom ingenting man läser i ekonomiutbildningen kanske. Och svårt att hålla koll på.
fortfarande betraktas som ett lite nytt fenomen kan man säga. Just det. Och det är alltså hela riskkapitalbolag-fenomenet vi pratar om då. Och liksom den här leveraged buyout-modellen, eller det är då en leveraged buyout-modell som vilar till grund för det mesta. Den har man nog läst om i. Ja, det kan man kanske ha gjort. Men det är ju liksom ändå, om man ska kalla det för någon sorts klassisk finansiska ord som inte alla riktigt förstår sig på ändå. Det har inte blivit allmän gods och begripa hur det går till. Och ja. Då har vi dessutom då här i Sverige ett av de allra mest framträdande bolagen på den här private equity-scenen då, alltså riskkapitalbolagsscenen, som ju är EQT. Just det. Men det här är, det är sant. Men det här är inte lika stort i Sverige, eller nog i största allmänhet, eller ens i Europa. Precis. Jämfört med USA. Det är mycket ett amerikanskt fenomen. Ja, absolut. Och här delar ju fortfarande banker ut lån till mindre och medelstora bolag i högre utsträckning. Risknivån är lägre här än vad den är i USA. Men du kanske vill ge dig på och förklara vad private equity-bolag gör egentligen. Så vi får klart med det. Eller hamnar vi för långt i terrängen då? Ja, det gör vi väl. Ja. Dåligt. Nej, okej. Men kort kan vi väl bara säga att det är företag som köper andra företag. Och de gör det här då med en kombination av egna pengar och också ganska stor del lån. Och det är där vi kommer till det här hävstångsutköpet. Eller ja, leveraged buyout, som är ett fruktansvärt begrepp. Ja. Tanken är att det här köpta företagets framtida kassaflöden ska betala räntor och amorteringar på det här lånet. Så man använder liksom främst lån i en LBO, en leveraged buyout. Och samtidigt då som man får en liten option på att värdet på det här bolaget kanske också ökar. Eller tanken är att det ska öka. Så målet är då att kassaflöden ska betala det man betalar för lånet, och sen ska man också sälja det här bolaget med vinst efter ett par år. Så att det har liksom blivit en sån där, men som ett nytt fenomen med en private equity-cykel, liksom riskkapitalsbolagscykel, att de äger bolag ett par år. Koncept som så här, sminka grisen och så vidare. Det har ju varit en sån, att man liksom verkligen försöker puffa upp siffrorna och slimma hela företagsmodellen så bra som möjligt innan man kan sälja det vidare för att få så högt pris som möjligt. Sminka grisen. Ja, nej, verkligen. Så det är alltså att köpa ett företag med dess egna pengar, kan man säga. Eller framtida pengar. Ja. För det är ju bolaget i sig som är köpt då. Det är ju det som ska betala ränta och amorteringar på lån. Och med hävstång så menar man då att de här lånen förstorar uppsidan först och främst. Men det man kanske inte tänker på är att det förstorar ju nedsidan också. Ja, det är det. Ja. Och alltså, om det fungerar då så, och företaget blomstrar, så blir ju ägarnas vinst större än de bara hade blivit, eller större än de blivit om man bara hade använt riskkapitalbolagets pengar. Ja, för man får ju då, man har ju möjlighet att göra fler affärer i så fall. Ja, just det. Men om det inte fungerar så kan ju värdet raseras. De har möjlighet att göra väldigt få affärer. Ja, men det här, exakt. Det här gör det väldigt skört för konjunkturnedgångar och skakighet i största allmänhet. Om bolaget slutar tjäna pengar, om de här kassaflödena inte kommer in, då får de ju svårt att betala räntor och amorteringar. Och då kan det falla ihop snabbt. Det är lite som bolån, eller? Ja, men bara allting som man köper med väldigt hög hävstång och där liksom... Stressade blev det. Ja, har du sånt? Det vet jag att du har. Men jag tänkte, vi tog ju en bira med en riskkapitalkille förra veckan. Ja. Kommer du ihåg det? Ja, det kommer jag ihåg. Vi hade spelat hockey. Fick du det sagt också? Ja. Kan typ bara få vara en sportkille. En ornitolog kan du få. En på nytt född sportkille. Ja, men i ornitologkostym. Ja, det kan du få vara. Ja, fortsätt nu. Men den här hockeykällan. Hockeykällan, ja. Som vi kallar riskkapitalbolag-killen som vi spelar hockey med. Han sa att det hade varit lite stressigt på kontoret här senaste veckorna. Sa han. Det är därför jag fnissar. Men... Det har varit stora kursnedgångar i aktier i den här branschen på sistone.
Och den här gången var det med anledning av AI-oron. Ja. Som i princip går ut på att många av portföljbolagen, alltså bolagen som man har i fonden, bolagen som man har köpt upp. Som man ska sälja någon gång med de här väldigt delikata kassaflödena, de har börjat utmanas av AI-tjänster. Jävla grej det här har blivit nu. Det har liksom puttrat länge att så här, AI kommer äga oss. Vi kommer inte ha några jobb och ingen behöver ens tänka tanken att kunna ersätta en AI-agent i framtiden. Det är tävling i apokalyptisk analys. Det var svårt att säga också. Ja, det är det. Och nu leder väl, när det kommer till apokalyptiska analyser, den så kallade Citrini-rapporten. Har du gjort dig bekant med den? Jag har Den har ju löpt ärevarv i finansmedier de senaste dagarna. Ja, jag har sett ärevarven då. Ja. Men vad är det här för någonting då? Citrini, det är ju en liten analysfirma då, som drivs av en kille som heter James Van Galen. Okej. Galen. Sluta. Nej, Van Gielen heter han. Men ja. Han är då en framgångsrik investerare som har gjort en del liksom uppmärksammade bets och blivit rik på det. Och mycket har ju handlat då om AI och lite så underfundiga positioner som han har tagit, som har varit lite konträra och gjort stor vinst på dem. Och nu har han då skrivit det är ett blogginlägg egentligen. En sån Substack som man får betala för att läsa. Och den här artikeln då heter The 2028 Global Intelligence Crisis. Det är den han har varit ärevarv med senaste dagarna. Och han sätter då sig själv i framtiden och förklarar hur det gick till när händelseutvecklingen blev sådan att breda index S&P 500, det amerikanska, föll med 38% och arbetslösheten rusade för att de här AI-agenterna då bröt ny mark och gjorde alla med ett kontorsjobb arbetslösa. Så ungefär. På sin Substack där så skrev han boken 2028 helt enkelt. Ja, kan man säga. Just det. Du tänker på 1984. Ja, George Orwell, eller vem är det? Ja, just det. Ja, kul. Man hör ju lite grann när du kommer in här på ditt tonfall vad du tycker om den här analysen. Nej, jag tycker väl att man inte gör det. Alltså jag tycker den är bra, den här analysen. Men sen så tycker jag väl kanske att liksom läsningen av den eller tolkningen av den kanske får väldigt bombastiska Men det blir lite historielöst när man tolkar här, tycker jag. Man tar det väldigt mycket på orden och jag tycker väl precis som vanligt att det saknas liksom en variabel som är att det inte går att anta att marknader är ett system i ett laboratorium som bara förhåller sig till sig själv. Alltså perfekta förutsättningar för experiment då. Det här... Vad menar du? Jag tänker såklart liksom på tidigare fall i historien då, där vi har haft stora teknikskiften som har gjort saker med marknader. Så har man kunnat anta någonting på förhand, men sen så när det har rullat över så har det liksom det finns reglerande makt till exempel och faktorer som kommer in utifrån som gör att det inte bara är en händelse som lever av sig själv liksom, utan den påverkas från andra håll än inifrån liksom. Just det. Vi pratade mycket, vet jag, i ett tidigare avsnitt. Nu har vi inte så många tidigare att välja på, men i ett av dem pratade vi väldigt mycket om lite enögda analyser. Just det. Du är där igen. Folk har läst den här rapporten med ett öga. Piratlapp. Med piratlapp. Ja. Vet du varför man har piratlapp? Antingen för att man är blind eller för att man skelar kanske. Nej, jag fick höra att det är att när man är till sjöss där på sitt stora piratskepp då, till exempel. Och så ska man bara snabbt ner under däck för att hämta någonting. Då är det väldigt mörkt där nere och man har ju liksom inga lampor. Jävlar, det här har jag tror att man har fått ögat utstickt bara i en fight. Ja, jag tänkte också det. Vet du varför man har träben?
Nej, jag skojar. Det där. Nej, men så... Inte för att man tappar benet utan för att man behöver det. Ja. Jobbiga Nu återgår vi till vad vi pratar om. Okay. Det blir historielöst att ta allting på orden hela tiden. Och det liksom, oavsett om omställaren heter liksom ångmaskin eller internet eller artificiell intelligens, så finns det faktorer som kommer utifrån. Och jag vill ta upp Karl Marx. Men jaha, du är inte marxist, men nu är jag jättekul. Ja. Karl Marx förutspådde ju att kapitalismen skulle implodera. Ja, du vet vart vi är på väg. Ja, men det gjorde den aldrig. Det gjorde den aldrig. Inte än. Aha, ja. Han har inte haft fel än. Så brukar i alla fall såna här marxistiska doktorander på Göteborgs universitet säga. Just Göteborgs. Många av dem där. Och eftersom att historien är oändlig så har de ju aldrig fel, och så kan man fortsätta studera det här i all evighet. En dag faller alla börser för att aldrig resa sig igen. Som Göran Greider brukar säga. Precis. Men Karl Marx har ju haft fel hittills i alla fall, får man ändå säga. För han förespådde ju då att om kapitalet ersätter arbete i för hög takt, vilket ju han ansåg var konsekvensen av den industriella revolutionen, när det kom in maskiner istället för människor i fabrikerna och gjorde tunga lyft och vred på grejer. Då undergräver det ekonomins egen efterfrågebas på nationalekonomiska. Just det, och det är lite det samma som Cicchini här i sin rapport. Ja, jag känner det. Att vem ska köpa varorna om lönerna försvinner är ju det centrerar kring i ganska stor utsträckning. Och det är egentligen samma oro som under industrialiseringen, ska jag säga. Alltså, ja. Skillnaden nu är att det är jurister och analytiker och kodare som ska bli av med sina jobb, inte typ fabriksarbetare eller så. Nej, och det här tycker jag men när man har grävt lite grann om AI, vi var ju också lite på makroavdelningen, så det var ju kanske inte alla hade ju redan pratat om AI lite grann, men vi kände oss ändå i den senaste konjunkturprognosen vi körde ut här i januari. Kände vi oss nödgade att också göra lite AI-forskning, just för att det påverkar liksom för mycket. Det går inte att göra en framtidsprognos utan att ha några scenarion med AI att göra också. Så ni kände tjena in på nej, boomerstämning? Lite boomerstämning. Men jag känner att det går ju liksom inte att vara så spekulativ i en sån prognos. Alltså då pratar vi så här mycket kommer BNP påverkas och så vidare. Och en sak som är ganska central i det du pratar om nu är ju hur snabbt en ekonomi klarar av att svälja en omställning. Alltså en strukturomvandling om man tar från 1980 till 2015 så är det väldigt mycket press på industrin. Det är mycket automation. De klassiska fabriksarbetena, de minskar i antal. Just det. Och tas över av robotar och så vidare istället. Det är en omvandling som har kostat ungefär 10 000 jobb per år i Sverige. Och pågått då från 1980 till 2015. Den pågår ju fortfarande i någon mån. Liksom. Men det finns fortfarande människor som kan köpa de här produkterna. För att samhället i stort klarar av en omställning på 10 000 jobb per år. Hur gick det till? Ja, faktiskt. Men det blir ju också, det blir såklart regionala skillnader, att fabriken i det här området stöp och då blir det många arbetslösa där och så vidare. Men när produktiviteten ändå ökar, alltså fabriken i grunden kan tillverka sin produkt billigare än vad den kunde tidigare, och det liksom dyker upp andra arbetstillfällen, så klarar man av det här och det finns alltid någon lön som kan köpa det. Ja. Och det var lite nyckelfrågan när vi gjorde våra scenarier om AI också. Alltså hur snabbt klarar man av en omställning? När börjar det bli skadligt och så vidare? Och i ett extremt scenario där AI anammas väldigt, väldigt fort. Alltså om man räknar med en takt, om vi nu tog ett 10 000 jobb per år försvann här på 1980-talet. Om vi räknar 50 000 jobb och så vidare. Då klarar inte i alla fall den svenska ekonomin av att svälja det här. Och då får man den här skenande arbetslösheten, för nya jobb skapas inte i samma takt. Man får också
en skenande ojämlikhet ju. För att de här jobben försvinner ju för att samhället blir mer produktivt. Alltså mer skapas, man skapar mer värde, men det är färre som får tag på det. Alltså så där har vi, just det. Har Karl Marx rätt. Ja. Nej, men det finns liksom en punkt där en gyllene takt på hur snabbt omställningen ska gå. Ja. Så att någonstans 10-15 000, alltså en lite maklig omställning, det är nog bäst för ekonomin. Det är inte bäst om det blir så att all AI kommer på samma gång. Men vilken tur att vi har mycket torrt krut i ladorna, som du brukar heta. Ja, så det är faktiskt tur. Ja, men det som är intressant med liksom automationen då är ju att det som förde med sig, det som automationen förde med sig var ju en hel tjänstesektor. Att folk började jobba i tjänstesektorn istället. Och nu är det den som utmanas då. Och jag vet inte om det blir en krasch eller inte. Men jag säger att det saknas något då. Och det som saknas, det är liksom den historiska variabeln kring sådana här skiften. Att historien inte har skett än. Nej, inte den. Utan att liksom, det teknikchocker har vi haft förut. Och det går väl till och med att argumentera att de har varit större. Liksom, när man gick från häst till maskin. Liksom, eller vad man ska säga. Från arbetande människor som slet ut sig själva till en maskin som gjorde jobbet 100 gånger snabbare. Liksom. De har alltid skapat nya marknader, de här teknikchockerna. Och man kan tänka då på typ resebyråer, att internet slog ut resebyråer, men vi fick en hel digital ekonomi i andra änden av det. Det finns många exempel då. Och jag får känslan av att när Citrinis rapport tolkas nu då är det rakt av att AI i praktiken då är annorlunda på något vis. Eller så skiter man i den historiska delen av det hela. För ja, det är lite som att man tänker på det som att nu kommer produktiviteten inte gå upp av det här. Den bara ersätter men inte... Precis, det kommer inte skapas några nya arbetsfält. Och jag har svårt att säga att det ska bli helt rätt. Nej. Jag känner att vi behöver en jingle här för att lämna Karl Marx bakom oss. Ett Karl Marx-outro. Ja. Vi tar det. Vi sövade iväg. Alltså, Vi pratade börsnedgång, AI-skräck, som vi har omvittnat under en post-hockey-bärs. Det pratade vi om. Vi pratade också om att riskkapitalägda tillgångar, de är särskilt sköra då för konjunkturnedgångar, för deras belåning. Eller chocker. Ja, som vi nu har i AI. Och så pratade vi också AI-skräck, visar det sig. Ja, var ska vi hamna här? Men det är ju sådana liksom tydliga skildringar då av hur snabbt det kan gå här i riskkapitalsvängen. I hockey. Ja, bra där. Och då straffas ju private credit funds då, eftersom att riskkapitalbolagen är deras stora kundbas. Och EQT kan vi ta som exempel då. Svenska titanen på riskkapitalbolagshimlen. De rasade ju med 25% här under ett par veckor, slutet på januari, början på februari. Det är lite svettigt och det är då som ett resultat av den stora AI-oron. Men hur stor är den här marknaden? Ja, jag menar, för det är där man behöver komma in på då med hur stor är private credit funds-marknaden. 2000 miljarder dollar globalt. Det lät verkligen som att jag vet inte riktigt. Sen kommer men jag vet, men det här är så, det blir så dumt och men den är exakt 2000 miljarder dollar stor. Man måste sätta det här i sammanhang då. 2000 miljarder dollar, det är vad IMF påstår att hela den här marknaden är. Trovärdig källa. Ja, det får man ändå säga. Och det är stort. Och om man ska sätta det i sammanhang så är det lika stort, eller det är inte riktigt lika stort, men det börjar närma sig den globala high yield-marknaden. Och då pratar vi alltså om motsvarande bolag i storlek sett, alltså sådana utan kreditbetyg då, skuldsatta bolag. I hög grad påstår att det rör sig om. Och den typen av bolag sådana bolag i den kategorin som istället vänder sig till obligationsmarknaden. För det finns ju en plats för dem där. Högre räntor.
det är ju samtidigt en mycket mer reglerad marknad än vad private credit funds-marknaden är. Eller private credit-marknaden är. High yield-marknaden? Ja, precis. Varför? Ja, men det finns en högre transparens där och ett regelverk att hålla sig i. Det är inte riktigt så i private credit funds-marknaden, där det inte är lika transparent eller trevligt och trovärdigt som du brukar gilla när saker är. Ja. Det är inte som dominoeffekten. Inte som dominoeffekten, precis. Nej, men... Och sen så finns det en annan betydande skillnad också, som ju är likviditeten. Just det. Den här marknaden är inte likvid. Alltså tillgångar... Private credit funds-marknaden är inte, eller private credit-marknaden är inte likvid, nej. Just det, vi blandade ihop det med high yield. Ja, precis. Nej, bra att du förtydligar. Tillgångar byter inte ägare på private credit funds-marknaden. Det är definitionen av en illikvid marknad. Det betyder att sådana som köper in sig i sådana här privatkreditfonder, som var det på svenska, de kan inte få ut sina pengar snabbt. Det är en nyckelskillnad. Ja, precis. Och varför är det betydelsefullt? Se på dig att du vet. Men först så kan jag chocka dig och säga att det har inte alltid varit betydelsefullt, tänker jag. Okay. Nej, jag tänker med att det här har att göra med vem som investerat. Ja, just det. Private credit funds har ju i väldigt hög grad tidigare i alla fall varit en kategori som bara sofistikerade investerare investerar i. Alltså då pratar vi institutionella investerare med stora riskavdelningar, folk som har hög lön och sitter och analyserar och gör due diligence på de här. De lusläser prospekten inför investeringsbesluten. Just det. Sådana som då finns hos försäkringsbolag och pensionsfonder till exempel. Det är de som har köpt i private credit funds. Och de behöver, alltså försäkringsbolag och pensionsfonder, de behöver inte få ut sådana pengar snabbt. Nej, de har ju en jättelång placeringshorisont för det första. Alltså eftersom att de jobbar med försäkringsersättningar och pensioner. Det är massiva tillgångar med just lång horisont. Man vill ju ofta matcha inflöde och utflöde. Och skulle de behöva få ut pengar, lite chockartat sådär, så har de mer likvida placeringar också. Så att man lägger väl det här i en speciell låda som man inte rör. Så man nallar av det andra först. Ja, och då är det givet då att de institutionella investerarna som vi kan kalla pensionsfonderna och försäkringsbolagen, de börjar flockas till private credit funds-marknaden efter finanskrisen 2008-2009. Det gör de. Just det. Varför då? Jag tänker att det är samma anledning som alltid. Ja. Det var kul. Nej, men det är kul att få betalt. Det är kul att få hög avkastning. Och det gjorde de ju medan andra delar av marknaden svalnade helt enkelt. Alltså under den här perioden så började ju som bekant statsobligationer att ge noll i princip i många länder. Ja, men det här pratade du om förra jag försökte bara vara pedagogisk. Ja. Själv på mig. Nej, men räntorna gick mot noll. Ja. Men du kanske till och med minns mitt resonemang här, eller vårt resonemang om att man pressade ut folk på riskskalan. Ja, jag minns det vakt. Ja, genom kvantitativa lättnader. Det tycker jag går att applicera här bort också. Alltså eftersom att man då pressade bort folk från de säkraste tillgångarna så sa vi att det här skulle trickle down genom hela finansmarknaden. Och då hamnar man ju till slut i privatkreditfonder, eller hur? Ja. Så det har säkert man blir undanträngd ur alla butiker och till slut så sitter man där i privatkreditfondbutiken. Exakt. Precis. Och då det beror på att statsobligationer börjar ge noll, mer eller mindre. Och det är ett resultat av att centralbanker har sänkt styrräntor och men det säger sig självt här, liksom. Och så får man hitta på något annat och då hittar man på private credit funds. Så blir det ett glapp i marknaden som blir uppfyllt. Det blir ett glapp i marknaden. Men alltså kollar man på siffrorna så förstår man att det var rimligt och lockande där. Alltså private credit funds som kunde ge 8-10% avkastning, alltså vid kupongränta. Och väga det då mot statsobligationer som ger någon procent eller noll antagligen. Men här känner jag att det börjar låta nästan för bra. Var det ingen som tänkte på att det här är för bra? Hur är det med grejer som låter för bra för att vara sanna? Ja, det får vi se. Det får vi faktiskt se. Det är inte så man brukar säga, men okej. Ja, vi får se. Men det hela tog i alla fall en intressant vändning kan man säga. Det får du berätta om efter en jingle. Oj, vad trevligt. Hej Joakim Rönning, vi är tillbaka. Ja, hallå där.
Martin Nilsson. Vad var det för vändning du teasade om här innan jingeln? Jag har nog... Du har glömt bort. Det nya pratar vi om. Ja, just det. Det nya är ju att private credit funds, när man tänker på det begreppet, privatkreditfonder, då tänker man kanske så här, det är väl folk som skickar in sina pengar i en fond och så går det till att låna ut till Annars hade det inte hetat private. Nej, precis. Så det nya nu är ju då att det är inte bara institutioner med högavlönade riskbedömningsmänniskor som investerar i private credit funds, kan man säga. Oj då. Ja. Oj då. Och det här har ju till och med blivit politiskt intressant, som allt annat under Donald Trumps era. Just för jag vill minnas att Donald Trumps föregångare, Joe Biden, han var inne på ett spår att strypa den här typen av investerande. Ja, precis. Biden var inne på att det här är lite eller Biden-administrationen var inne på att det här är ju alldeles för riskabelt för average Joe and Jane att ägna sig åt. Så då ströp man åt lite grann, eller gav myndigheterna order om att göra det. Och nu har ju Trump skrotat allt det som Biden-administrationen stod för, bland annat detta, och istället breddat vägen. För han skrev under en exekutiv order i augusti 2025 där man då ska just koppla ihop pensionsspararna med den alternativa investeringskategorin där private credit funds är ett av alternativen. Lite Robin Hood-stämning nästan. Prisa Gud! Här kommer skatteåterbäringen! Ja, verkligen Robin Hood-stämning. En riktig gåva till folket, precis som hans meme-coin-släpp var där på installationsdagen. Så i praktiken så betyder det här att fler privatpersoner som ofta är förmögna. Ja, det är det ju faktiskt. Det är inte nere på småspararnivå än riktigt, även om det finns, om man verkligen ger sig den på att det ska gå. Så ja, men det krävs ju ändå pengar för att kunna investera på något sätt. Men förmögna, men inte nödvändigtvis institutionellt skolade, inte nödvändigtvis lusläsa prospekt. Men att de här då personerna får tillgång till illikvida kreditprodukter. Ja, precis. Och nu när du säger det igen så kanske vi ska förklara varför de är illikvida. Alltså inte så lätta att få ut sina pengar från. Ja, okej. Om det är så att de här private credit funds, de kablar ju inte vidare investeringar i några liksom noterade tillgångar som kan säljas, utan de är ganska inlåsta. Alltså pengarna går vidare som lån som bolag sen ska använda för att då förstärka sina verksamheter i utbyte mot de här räntebetalningarna som vi pratade om förut. Och det låter väl kanske lite som att det är precis det här som sker på obligationsmarknaden kanske. Men det är det inte, för det saknas helt och hållet en sekundärmarknad. Ja, sekundärmarknaden, det får du förklara det också. Det finns ingen börs. Nej, det finns ingen börs. Det går liksom inte att handla så. Det är ingen som köper och säljer sådana här lån som då private credit funds jobbar med på ett ganska liksom standardiserat vis, utan det är snarare skräddarsydda lösningar för varje deal som delas ut till enskilda företag. Och om man då ska sälja så måste den här privatkreditfonden, den måste själv leta upp och hitta en köpare. De står inte på kö helt enkelt. Nej, och det finns nog inget liksom Hemnet eller någon eller börs eller vad som helst. Liksom. Det finns inget verktyg för att göra det. Och det är också lite så att om man ändå skulle hitta någon köpare, man kanske vet att de här är lite intresserade, så om man går till en konkurrent och frågar om kan du ta över det här lånet istället, för det är våra kunder, de vill ha ut pengarna. Då får man inte särskilt bra betalt för det lånet. Just det. Man sitter i en ganska sårbar sits då. Och då, det är väl därför då det i regel saknas fria medel här för att betala insättare om de vill ha ut sina pengar. Och nu har man då öppnat detta gruvschakt för allmänheten. Ja, det har man. Ja, och hur låter det där nere i gruvschaktet? Ja, det är inte... Är det något kanariefågelkvitter? Nej, det är inte så. Det verkar inte så. Jag kanske så. Nej, men om man ska liksom ta liknelsen, vem är den här kanariefågeln då i liknelsen?
egentligen, tänker du? Det är en uggla. Ja, okej. Det är en uggla. Okej. Vi rullar ett klipp. This is Bloomberg Brief. I'm Tyler Kendall in New York. Blue Owl is said to have sold its $1.4 billion portfolio of loans. That says the asset manager attempts to pay out investors in a fund that was hit with a wave of redemptions last year. Okej, vad är det som har hänt? De har sålt tillgångar. Blue Owl. Blue Owl har sålt tillgångar. Ja, Blå ugglan. nu fick du också göra ljud. Ja, Vad kul. men, och de har sålt tillgångar. Då har de sålt lån då, eller? Ja. Varför då? För att folk då som har investerat i fonden har mycket riktigt kommit springande och velat ha ut sina pengar. Ja, precis. Och då har man som sagt inte likviditet för det. Nej. Och det här är då något som drabbar Blue Owl, hörde vi sägas, och hoas. Och det är ett bolag som legat i absoluta framkanten av den här branschens liksom, ska man säga, frontlinje och brutit ny mark. Och de tyckte inte det var jättetråkigt när Trump kom med sin exekutiva ordersignering här i augusti såklart. De har ju drivit på för den. Plötsligt kunde man få inflöden från alla möjliga. Precis, och amerikanska myndigheter beordras liksom att bereda väg för att folk ska få investera här. Oavsett om det är riskabelt eller icke. Och det här det ska man lägga till också, att det här kring Blue Owl, det sker också i en lite större kontext. Alltså där en annan större börsnoterad private credit-fond nyligen skrev ner substansvärdet på deras portfölj ganska kraftigt och såg ett rejält aktiefall. Jag tror det var i slutet på förra året. Det är då BlackRocks private credit-fond som det handlar om. Och BlackRock, det är ju världens största tillgångsförvaltare överhuvudtaget, så ingen småspelare direkt. Ja, och det som nu då drabbar Blue Owl i form av uttag och att de tvingas sälja tillgångar för det är över 1 miljard, följs ju dessutom att man signalerar att man begränsar uttagen. Ja, just det. Det här i sig skrämmer ju också marknaden. Ja, det kan man ju kanske förstå. Och så plötsligt har vi en produkt som bygger på långsiktigt kapital, men som då plötsligt måste hantera risken för kortsiktiga uttag. Pengar som ska vara låsta i flera år eftersom att man ställer ut skräddarsydda långfristiga lån som inte ska återbetalas omedelbart eller ska kunna återbetalas omedelbart. Då liksom inte har någon transparent marknadsprissättning i varje sekund som på börsen med aktier och obligationer. Nej. Då är det ju ganska lätt att anta att det som hänt nu är att det börjar darra i sektorn då. BlackRock varnar för att man har portföljer som inte är värda det man har sagt de är värda. Plötsligt. Ja, det var det här substansvärdesnedskrivningen. Det kanske är svårt att förstå vad det är. Förklara vad det är. Men det är ju då att man har en lånestock som inte reflekterar dess egentliga värde. Alltså det står på pappret att man delat ut så här mycket pengar och det kommer rendera i så här mycket pengar tillbaka när det är återbetalt. Men då är det ju kanske företag som har gått i konkurs eller som har stora ekonomiska problem. Så då kan man inte längre anta det här. Och då kommer man in på att det här är ju modellbaserade beräkningar liksom. Antaganden och prognoser baserade på kassaflöden eller kassaflödesprognoser från enskilda bolag liksom. Så att ja, det kanske visar sig att det här är ju icke-transparent hittepå snarast. Ja, och det blir ju inte så kul. Och, det här är... och då börjar ju liksom investerare löpa gatlopp. Eller det kanske inte är gatlopp när man löper mot privatkreditfonderna. På tal om idiomatiska uttryck. Skitsamma. Man springer i alla fall till privatkreditfonderna och säger jag vill ha mina pengar man nu. Man springer till sin iPhone och loggar in. Ja, det kanske. Ja, men sen så, alltså Blue Owl, de har ju haft lite tur här ändå. För den här försäljningen då, 1,4 miljarder dollar var det fråga om. Det är då lån som har sålts nära sitt bokförda värde. Ja, men det är ju snyggt. Det är ju tur och bra och härligt. Tur säger du? Ja, tur. Det är ju skickligt kanske också. Det kan det vara, absolut. Men det är tur i en större marknadskontext. Ja, så det är ingen liksom dominoeffekt som har satt igång. I don't know. Nej, inte omedelbart i alla fall. Ska vi väl säga.
Eller en väldigt, väldigt, väldigt liten dominobricka kanske. Okej. Ja. För det var inte on par som det heter, att man fick $100 för $100 i lån, utan det var så 99,7 eller någonting. Så det är väldigt bra. Men inte... Plus lite transaktionsavgifter och sånt. Precis. Men det här blottlägger ändå problem. Ja, just det. Säga. Så vi vet inte än om det här är början på något större. Det är för tidigt att säga om fågeln är död. Fågeln andas lite häftigare. Ja, precis. Men det är ett stresstest här då ändå. Och vi har lite grann hamnat i en brytpunkt ändå. För en sektor som har formats i nollränte-eran. När pengar var gratis och krediter bara flög från hyllan. Nu ska den liksom testas i en miljö där pengar plötsligt kostar någonting och konjunkturer kan svänga lite mer. Och säker avkastning som liknar den som funnits i räntemarknaden är inte liksom en direkt spegling av hur private credit funds avkastningen är. Och det visar sig. Men ändå så skulle den fylla gapet. Ja, precis. Och nu råder ju då en förändrad matematik här när vi har högre räntor och högre refinansieringskostnader som det heter när man ska lägga om lån och fler konkurser dessutom. Just det. Och konkurserna de blir intressanta ur perspektivet att konkursade bolag kan inte betala sina lån. Nej, precis. Det är väl liksom en del av hela den här ekvationen. Och det här är ju också, det berättade vi i början, att de som är motpart i sådana här private credit funds, det är ju ofta väldigt högt belånade bolag. Precis. Och på tal om små och stora dominobrickor, vi ska återgå lite grann till huvudfrågan. Om kanariefågeln. Om kanariefågeln och dess eventuella död. Ja. Vi vet inte riktigt. Vi vet inte riktigt om den lever. Vi vet inte riktigt om den är död. Det är lite Schrödingers kanariefågel-mode på det hela. I gruvschaktet så står det just nu 7 män och stirrar på fågeln och försöker lista ut. Det är så mörkt. Ja, De kanske har ögonlapp. Eller inte. Just det, de har lyft upp den nu. Vi återgår till Schrödingers kanariefågel efter en jingle. Vi vet inte om fågeln är död. Nej, det gör vi inte. Det är det här med dominobrickor, små stora som kanske mini dominobrickor som har fallit. Nej, men det är lite i liksom begreppets natur också. Att det var ingen som visste i augusti 2007 heller att det kanske var en kanariefågel som avled när BNP Paribas, den franska banken, plötsligt stängde uttag från sina subprime-fonder. Just det. Där man kunde som... Det var ju snyggt gjort av dem. Ja. Och det här kallar ju vissa då en kanariefågel, en död kanariefågel i en gruva där den här globala finanskrisen sen skulle bryta ut. Ett drygt år senare var det väl ändå? Precis. Eller det var i alla fall ett drygt år senare som Lehman-brorsorna kraschade. Lehman Brothers, banken som blev starten på det hela. Brukar man ju säga. Fast definitionen av starten skulle också kunna vara redan 2007. Just det, man visste inte riktigt. Nej, precis. Den fågeln var död, men det visste man inte redan i augusti 2007. Så kan man säga. Så, precis. Så att, men ska vi gräva lite djupare och titta på vad som faktiskt finns i de här private credit-fonderna kanske? Okay. Nere i den här gruvan så har vi då lån som har getts till små och medelstora bolag, ofta riskkapitalbolagsägda, och de har en kapitalstruktur som redan är ganska ansträngd. Det har vi klarat. Och då man har liksom köpt bolaget med hög belåning. Alltså det var ett riskkapitalbolag har gjort. Just det. Och sen så har man räknat med att här kommer det stabila kassaflöden inom några år. Vad bra. Och liksom under nollränte-eran så funkade ju det här kanon för att pengar var gratis. Man kunde kabla in. Och räntan var ju liksom inget problem. Det var ju billigt att betala tillbaka lån. Och gick det dåligt så kunde ju problemet lösas på det här viset som är att man bara kastar ännu mer pengar på det. Lite slarvigt förklarat så var det så det såg ut. Ja, och private credit blev ju nästan då en parallell banksektor för den här kategorin bolag. Skulle man kunna säga nästan. Och faktiskt en anledning som vi inte har pratat om varför man har valt det är ju då att man slapp ju dessutom bankernas krav. Gud, det låter ju jättebra. Skönt. Ja, just det.
Men det finns en avgörande detalj här också då, jämfört med banklån. Aha. Och det är ju då att de flesta av de här lånen inom private credit, de är ju rörliga. Det kanske inte lät så på när man liksom presenterade det här. Nej, hur då? Ja, det är då kopplat en koppling till referensräntor som ligger till grund för vad man ska betala tillbaka. Okej. Och det betyder då att när räntorna stiger, då stiger kupongräntan och det blir dyrare för företagen att finansiera sig eller liksom att ha såna här lån, private credit-lån. Just det. Samtidigt som det då, tänker jag, borde se bättre ut på andra sidan ekvationen. Alltså för fondandelsägarna. Det blir jättekonstig dynamik i den här kedjan. Företagen blir lite strypta. Men de institutionella och de förmögna investerarna, de blir mer förmögna. Ja, precis. De som har ställt ut, eller de som har fyllt på privatkreditfonden med pengar som sen ska lånas ut, precis. Så liksom initialt blir avkastningen högre, men det är ju på bekostnad av låntagarna. Alltså investeringsobjektet skulle man ju kunna kalla det. För det är ju, man har ju investerat i att ge ut lån till företag, så då är det ju bra om det går bra för dem, kan man tänka sig. Men inte rakt av då. Så det finns en väldigt omvänd incitamentstruktur här som är problematisk. Så liksom om det som initialt är en fördel för fondandelsägarna blir ett tryck på bolagen. Och det är ju här siffror börjar bli lite intressanta. Det här låter liksom inte så långsiktigt hållbart. Precis. Alltså en växande andel av låntagarna har ju dessutom ett negativt fritt kassaflöde nu då. Och vad betyder det? Ja, på icke-finansiska så betyder det att efter investeringar och löpande drift så återstår det ingenting. Just det, så nu täcker då alltså allt färre bolag sina räntekostnader med de här löpande kassaflödesintäkterna. Nu har det liksom kommit upp i en, ska man säga, betydande minoritet kanske av bolagen som har såna här lån som är i det läget. Att man liksom inte längre fullt ut täcker sina räntekostnader. Och för att lösa det då så måste man ju ta upp mer lån eller skjuta till kapital någonstans ifrån eller skjuta upp betalningar. Just det. Ja. Eller försöka få nya villkor. Jaha, jag tänkte eller gå i konkurs. Tänkte jag. Gå i konkurs. Ja, men det är ett alternativ också. Grejen här är ju då att i en obligationsmarknad, om det här hade varit en sekundärmarknad, så hade vi ju sett tydliga prisjusteringar. Då hade det blivit väldigt billigt, man hade fått väldigt gott betalt för att backa ett sånt här lån. Just det. Det hade i alla fall varit den omedelbara konsekvensen när man såg det. Men nu är de där strukturerna, de är fasta. Ja, precis. Och det är ju den centrala skillnaden då. Alltså, inom private credit så har vi den här modellbaserade värderingen av tillgångar. Alltså att man petar in en massa värden i en Excel. ChatGPT tänkte jag säga. Det är väl nya Excel? Ja, det är där vi kommer landa. Men så därigenom så blir ju fondandelarna värderade, kan man säga. Alltså, det här är pengarna som du har, men ingen vet om det riktigt stämmer med liksom verkligheten på marken. Så det finns en så kallad informationsasymmetri. Alltså, det är någon som vet. Någon vet hur det ser ut. Kan räkna ut det i alla fall. Och det är ju förvaltaren då som tittar på bolagens kassaflödesprognos och liksom använder sig av en diskonteringsränta och liksom tittar på jämförbara transaktioner, och så får man ut ett värde på de här lånen. Hur mycket som ska komma tillbaka. Och sen så finns det ingen handel i realtid då. Liksom ingen daglig värdering. Just det. Det är så nu, informationsasymmetrin. Och nu är det då alltså många lån som ska omförhandlas framöver. Och bolagens villkor kommer då alltså bli sämre om räntan ligger kvar där den har hamnat. Och då kommer det bli ännu tyngre att bära lånen. Ja. Och vi kanske av den anledningen också då får se ännu fler konkurser. Ja. Är det tanken? Det blir någon sorts liksom, refinansieringsbergvägg som många kommer kanske köra in i. Eller vad man ska säga. Ja, men det känner nog många till. Att liksom när marknadsförutsättningarna har förändrats. Många av oss som har bolån. Som kanske tog dem
säg 2020. Ja. God ränta då. Ja. Sen så kom postpandemi-inflationen och allting kostade, alltså räntekostnaderna gick upp med 400%. Ja, man binder där på 3 år lite drygt. Precis, och de som hade bundit då under de glada dagarna, de körde in i refinansieringsväggen då. Så hopp, då ska vi bara betala 4 gånger så mycket här om en månad när vårt 3-åriga bolåneavtal löper ut. Härligt. Och det är det här de står för då? Ja, och dessutom så sker det här då i en marknad som inte är bolån utan liksom en riskkapitalbolagsmodell där man ska göra exit. Så de vill ju sälja sina innehav för att realisera vinster helt enkelt, riskkapitalbolagen. Och dessutom samtidigt så har vi en börsnoteringsmarknad som är rätt trött. Det är inte så många bolag som ger sig hän in på börsen i nuläget, och de som har gjort det har inte i huvudsak sett en knallutveckling. Jag tänker på Klarna till exempel, som är ganska nya till New York-börsen. Ja, det har varit ett kallt mottagande. Ja, nej, precis. Och det är trögt och man sitter längre med bolag. Alltså riskkapitalet sitter längre med portföljbolag än vad man önskar. Alltså det finns sån här gyllene regel att man vill ha 1000 dagar, sen ska det vara ute ur portföljen liksom. Då ska man ha snyggat till kostnader och fått in lite ökade intäkter, och så kan man sälja det till en högre värdering. Och de bolagen som har gått över 1000 dagar som portföljbolag, förr i tiden så hade man då markerat dem som ett problembolag, kastat lite pengar på dem, låtit personer med snygga PowerPoint-modeller komma in och försöka putsa lite extra och sen göra ett nytt försök och sälja lite precis. senare. Du, någonting... Ja, precis. Och så har vi en tredje faktor nu då, som är att det kommit in en ganska massiv andel icke-sofistikerade Ja, just det, i det här, som sagt. De utan av högavlönade riskhanterare. Och de liksom ökar sannolikheten för att vid minsta oro så kommer folk komma springande och säga jag vill ha mina pengar och det är nu. Och då får vi den här strukturella spänningen som vi nu har fått se prov på då, när Blue Owl fick sälja tillgångar för 1,4 miljarder dollar för att gengälda dem då. Just det. Någonting slår mig här. Alltså, mini off topic kanske. Men det är ändå i grunden samma topic. Det är ekonomi i alla fall. På något sätt. Nej, men som jag tänker att du och jag har i bakhuvudet under en sån här diskussion. Och det är ränteberättelsen i USA. Godnattsaga. Ja, ränteberättelse har jag nog aldrig någon sagt. Men jag tänker alltså storyn lite grann. Storyn och förväntningarna kring räntan. Du bygger fallhöjd nu, men fortsätt. Ja, okej. Men så när man jobbar med makroekonomi och bygger prognoser, så bygger man också samtidigt upp en berättelse, alltså där alla de här olika delarna är kopplade och har sin roll. Alltså är prognosen att centralbanken kommer sänka räntan vid ett visst datum, då är prognosen samtidigt antagligen att inflationen är på väg ner. Och då är prognosen antagligen också samtidigt att arbetslösheten stiger och valutan försvagas och så vidare. Allting liksom håller ju ihop. Och i alla fall det storyn kring då den amerikanska ekonomin som du och jag har i bakhuvudet, den säger oss just nu att Fed sitter på 3,6% i styrränta. De har det här spannet 3,5 till 3,75. Och att inflationen där borta, den är fortfarande för hög. Och just nu så förväntar vi oss inte en sänkning på något tag. För att de andra pusselbitarna här, de klarar inte av det. Det har varit ett problem och det är nu allmänt liksom prognostiserat att det inte kommer någon hjälp genom räntesänkningar på ett bra tag. Alltså den här refinansieringsväggen som du pratar om, den får ingen hjälp av att räntorna är på väg att sänkas i närtid. Ja, just det. Det var mitt off-topic. Men för att hoppa tillbaks till ditt topic. Du pratade om att Blue Owl hade sålt lite tillgångar här. Hittills så har alltså man fått helt okej betalt för de tillgångar som man har sålt. Ja. Det borde ju vara världens tumme upp-tecken. Ja.
absolut. Det låter relativt stabilt. Det är ingen dominoeffekt. Nej, precis. Eller en väldigt, väldigt liten bricka i så fall. Ja. Som har fallit. Så det är en viktig iakttagelse. Men det här är ändå inte en särskilt bekväm sits då. För illikviditeten är liksom inte ett problem förrän illikviditeten är ett problem. Och när blir den det? Det är ju när förtroendet för värderingar blir för lågt då. Och just faktumet att det här är ju modeller som har räknat ut vad saker och ting är värda på den här marknaden. Och det blir liksom en kombination av kreditproblem. Så liksom vore det här bara kreditproblem orsakade av typ en cyklisk nedgång eller AI-håsen som vi har pratat om, som liksom skapar konkurser och ger upphov till nedskrivningar, alltså liksom hål i bankerna som måste liksom tillgodogöras på något vis. Liksom att man får städa ut med lägre värdering är ju typ resultatet av det. Det kan ta ett tag, men det har man ju gjort förr och så går man vidare i livet liksom, till en lägre värdering. Både sett till enskild bank som drabbas av det eller vem det nu är, eller som i börsen som helhet då liksom. Men å andra sidan då, om det bara vore en likviditetsfråga så är det också en strukturfråga som kan hanteras med liksom begränsningar för att ta uttag och liksom fördröja uttag, vilket man nu håller på med då i Blue Owls fall. Men om vi sätter ihop det här då i samma värld som där det finns investerare som börjar misstänka att den här modellbaserade beräkningen för vad tillgångar är värda är ju fake liksom. Eller man säger inte rakt ut vad som händer och så plötsligt kommer en nedskrivning av en hel lånstock med 19% som i BlackRocks fall då. Då får vi en rätt jobbig förtroendefråga att tas med. Just det, och nyckeln i den dynamiken är lite grann att det var inte så att tillgångarna föll 19% i värde den dagen, utan de har ju såklart... Det har vi vetat. De har ju vetat det under en period och insett att men nu är det nog, nu får vi faktiskt ta ett omtag, vi måste skriva ner dem. Precis. Vi kan inte om 3 månader meddela att det är 50% ner, för då blir det ju en total uttagsstormning som ju brukar vara något som inleder en finans. Bankrun, som personer utanför Värmland kanske säger också. Det är taskigt, förlåt. Ja, men uttagsstormningar, det är ju Lehman Brothers-stämningen. Just det. 2008-2009. Och nu kommer vi då tillbaks till din BNP Paribas. Det är lite augusti 2007-vibbar. Ja, precis. Och det är ju därför vissa drar just de parallellerna då. Det är som sambandet som jag nyss ställde upp då. För då började det ju med att fonder frös uttag. BNP Paribas frös uttag. Och det var inte liksom Lehman Brothers som hände först alltså. Utan misstro kring strukturerade kreditprodukter var ju grejen då. Med subprime-krisen i botten då, alltså bolån utan säkerhet, hur höga som helst i princip. Och nu har då Blue Owl inskränkt uttag, men ja, vi vet inte vart det här tar vägen. Vi vet inte om kanariefågeln andas eller ej. Just det, för att exponeringen är ändå, hur man än vänder och vrider på det, lite mindre systemkritisk än subprime var 2008. Ja, det måste man väl kunna utgå ifrån, tänker jag. Det har vi också sagt, hur det hänger ihop det här med. Ja, bankerna sitter inte med samma direkta risk som de gjorde då. Nej, precis. Eftersom att regler har ändrats, och det är väl också då de reglerna som har banat väg för att private credit funds finns. Det var det som skapade glappet som gav upphov till private credit funds hela affärsmodell, kan man säga. Men det är ju det här att det har varit i en värld, det har skapats och levt i en värld där kapital har varit gratis, där det inte varit noll och krediter har flödat fritt liksom. Och nu ska det testas i en värld där kapital kostar något. Och det behöver liksom inte bli en apokalyps eller en finanskris överhuvudtaget. Det kan hålla sig ganska lågt, tänker jag. För att det skulle bli en finanskris, då krävs det ju då att det finns en koppling mellan private credit funds via riskkapitalbolag in i banker som ingen riktigt ser, som är liksom i det fördolda. Och det kan väl ingen säga att det finns inte.
Men Det är ingen som kan säga att det finns heller. precis. För som sagt, bankerna har ju städats efter finanskrisen. Ja. Allt har handlat om att inte bygga in någon systemrisk. Ja. Och Det är en global rörelse med Baselkrav och så här som det heter. Ja. Alltså centralbankers centralbank som har satt upp att så här ska vi göra. Och så har alla gått med på det för att slippa en global finansiell systemisk kris igen. Men du, nu pekade jag i podcasten. Ja, Det var dumt. det finns ju video också. Det finns video. Jag pekade på dominoeffekten. För jag tänkte att om vi ska kolla på kopplingsschemat och bedöma risken för en sån här ljusskygg spridningsrisk då. Riskkapitalbolagen. Det är väl andra brickan, tänker jag. Den lite större brickan. En lite större Det är en bricka. jättestor bricka i så fall. Ja, det borde vara den andra brickan då. Eftersom att en stor del av låntagarna här är riskkapitalbolagsägda. Och det har vi sagt 14 gånger nu. Och den här modellen då, riskkapitalbolagsmodellen LBO, Leverage Buyouts, den bygger på hävstång. Alltså, du köper ett bolag, belånar det, förbättrar något, eller som du sa, sminkar upp grisen. Det var det som sa jag. Ibland i verkligheten, ibland krävs att man också tar in konsulter som snart kommer ersättas av AI-agenter med PowerPoints som förklarar att det här är en väldigt, väldigt fin gris. Och så säljer du då inom 3-5 år. 1000 dagar. Helst 1000 dagar, men ibland 5 år kan det krävas. Och under lågränteåren så var det en fantastisk modell det här. Som att man kunde kasta hur mycket pengar som helst tills det var löst, ungefär. Alltså, hävstången var billig och exitmarknaden var generös. Det var noteringshype på börsen och det gick att få ut exit-kapitalet, så att säga. Nu är det inte lika kul längre och jag har faktiskt själv lite bevis på det. För jag har jobbat i ett riskkapitalbolagsägt bolag de senaste 5-6 åren innan jag kom till EFN. Aha. Ja. Och det var då en transaktion som gjordes i toppen, kan man säga. Och syret, så att säga, har trutit i många Det har gått mer än 1000 dagar. Det har gått mer än 1000 dagar. Ingen köpare gick uppenbarligen att hitta. Så. Ja, så det var inte så roligt att varken jobba där eller för riskkapitalbolaget i sig, kan man tänka sig. Men det är roligt också, kan man säga. På sitt sätt. Jag förstår precis vad du säger. Hur som helst. Om private equity då får svårare att sälja bolag, då blir det svårare att betala tillbaka lån. Och det här stressar då private credit funds, vilket gör finansieringen ännu dyrare för nästa bolag. Det är brickorna. Ja, och då har vi ju liksom en bild att teckna av att private credit funds, tänk om de har blivit en för stor motor för tillväxten också, om man ska titta på de här fortsatta dominobricks Ja, du tänker så. Du försöker blanda in makroekonomi här. Ja, precis. Ja, fortsätt. Sjukt av mig. Ja, alltså riskkapitalbolagsdriven tillväxt som andel av hela tillväxten. Hur ser det ut? Kan man undra. Ja, och vad händer om den avtar liksom nu om private credit funds stannar liksom. Och så får man resonera om hur viktiga riskkapitalbolagen är för realekonomin helt enkelt. Jag hoppas du sitter på något mer svar nu. För att... Det gör jag faktiskt. Bra. Det är lite snabbt då, en EY-studie från 2024 EY, en av the big four, Ernst & Young. Ja, precis. Revisionsjättarna brukar det kallas. Och det visas det då att någonstans 6-8% av BNP i USA respektive Europa kommer från riskkapitalbolagsägda bolag. Det är ändå ganska mycket. Men det är oerhört svårt att räkna på det här ändå då, eftersom att man kan ju inte anta att allt inom private equity, alltså riskkapitalbolagssfären eller riskkapitalbolagsbranschen skulle falla om private credit funds föll. Nej. Sådär bara. Federal Reserve och IMF, återigen, de har också tittat närmare på det här och liksom simulerat då vad skulle hända om private credit funds gick i däck.
och kommit fram till att det skulle bli konsekvenser som är jobbiga, men inte nödvändigtvis att det skulle leda till bankkollapser då. Så att om vi kokar ner det, så en kollaps i private credit hotar inte 6-8% av BNP över en natt. Det kan man väl sätta ner foten. Det kan man säga. Det hotar den del av ekonomin som är beroende av kontinuerlig refinansiering och framförallt då riskkapitalbolagsägda middle market-bolag, alltså de vi pratat om, de som har private credit funds kunder, eller vad man ska säga. Och där kan det ju bli en tydlig chock då med investeringar som måste skjutas upp, och då följer av det liksom att man inte anställer. Och alltså det här är ju bolag som redan har tunt kassaflöde. När de får problem, när räntan är för hög och kapitalet blir selektivt, så blir det jobbigt för dem såklart. Men det är inte 6-8% av BNP som bara försvinner ut genom fönstret. Nej, men man kan ju tänka sig att, om vi går tillbaka till ränteberättelsen lite grann, så är ju USA en ekonomi som är på väg att bromsa, är tanken lite grann. De har varit på högvarv länge, man har tryckt upp räntorna, och så har man lite långsamt nu vågat sänka räntorna i maklig takt, men nu har man stannat här då, pausat en stund. Men USA har ju varit märkbart sega med räntesänkningen för att men exakt, för att ekonomin har tryckt på så mycket. Ja. Inflationen bara här om veckan så överraskade den lite högre igen. Och så får man lite bakslag. Så att man ser lite så här, man ser nästan lite, det var en lite stagflationistisk rörelse i senaste veckan. Det är skitsamma. Ja, så länge det är inte stagflation bara utan att... Nej, men det är en ekonomi som man förväntar sig kommer bromsa in. Man förväntar sig att arbetslösheten ska öka lite grann. Inte liksom skena iväg, men stagnation, alltså lägre tillväxt, och inflation, alltså högre priser. Ja, så att inflationen måste komma ner, arbetslösheten ska komma upp lite grann. Och då letar man efter sånt här. Eftersom att man långsamt håller på att strypa ut ekonomin med den lite högre räntan för att liksom få bukt på den här inflationen, så håller man ju samtidigt koll. Det är därför Fed, antar jag, har gjort den här rapporten som du har läst också. Fed och IMF kollar på de delarna av ekonomin som är mest sårbara. Så att då vet vi att det här kommer fortsätta liksom att strypas åt, menar jag. Och då är det inte orimligt att det får lite effekter i arbetsmarknaden och så vidare, som också håller på att strypas åt. Det är ju svårt läge att hitta nya jobb. Ja, men om vi tänker direkta effekter då, så tänker jag att liksom, det här kan ju sätta sig på riskaptiten. Ja. Ganska rejält. Och då märks det ju omedelbart i börsindexen. Kan man resonera. Alltså, det är en ändå viktig kreditkanal då, som om den fallerar, då blir det jobbigt för hela marknaden. Ja, men det ser man, och den typen, det måste inte finnas en tydlig koppling annat än att det kan vara samma ägare som äger två olika tillgångar. En sån här typexempel är ju att guldet är en sån här tillgång som är en säker tillgång, brukar man prata om. En värdebevarare. Men när det är snabba kriser så är det inte så att guldet stiger i pris, utan folk säljer av guld för att täppa till andra hål där man har förlorat pengar istället. Så förlorar man mycket pengar på en privat kreditfond, då kommer det synas på andra instrument också, för att man måste täppa igen hålen som har skapats. Just det. Riskaptit. Precis. Så liksom omprissättning av risk, men ingen systemkollaps är nödvändig för den sakens skull. Men det är lite i luften, eller vad man ska säga fortfarande. Det här med gas i luften. Kanske, men vi vet inte än. Men kanske det är fortfarande Schrödingers kanariefågel. Men det kanske fortfarande lutar åt att den inte är död. Den stackars kanariefågeln. Kanske inte. Däremot så är det väl lite dåligt med syre här i studion nu. Ja. Du har inte kuttrat på ett tag, så... Nej, kanariefågeln den är död. I dig är den död. Så nu får vi sätta punkt här. Ja. Tack. Av Dominoeffekten, som görs av EFN med Martin Nilsson och Joakim Manning. Mycket vackert. Vi hörs om en vecka. Ja, hej. Det här var en produktion
från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.